Hej allihopa och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos. Bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och denna torsdag jag tänkte det var dags för en ny trevlig haul att göra. Och jag har varit på 6 stycken butiker idag, men jag har inte handlat på alla. Clas Ohlson, Kjell & Company, Akademibokhandeln, Leka, Normal och Flying Tiger. Jag har alltså handlat på alla butiker i stort sett förutom Akademibokhandeln. Det här hälsar jag bara på, för jag känner personal där. Så att det kommer inte gå i någon speciell ordning. Men jag kan väl börja med det jag köpte på Flying Tiger då. Och jag köpte 3 saker på Flying Tiger. Jag köpte lite chips. Det är en minipåse. Den kostar... Ja, den var lite billigare nu faktiskt. Förut kostade den 15, nu kostar den 10. Så det var, jag tyckte det var lite roligt att... Eller trevligt att vara lite ännu billigare. Eftersom den är ju så liten. Liksom. Det är bara salt och chips i stort sett. Nu har, och Flying Tiger brukar faktiskt ha fidget toys ibland. Så nu köpte jag lite fidget toys. Jag köpte en sån här Dimple. Ser ut så här. Som är en planet liksom. Och jag tror att den kostar 50 eller 30. Jag kommer inte riktigt ihåg. Någonting sånt. Och sen köpte jag även en Poppit. Deras nya liksom... kollektion är liksom aliens typ utomjordingar. Så den ser ut så här poppiten. Den kostar 50 tror jag. Jag får med det i alla fall. Ja. Sen nu tar vi resten här där jag har lagt till min normalpåse här. Nu fortsätter då med det som jag köpte på normal. Jag köpte de här chipsen igen, de är från Spanien. Jag har testat den här i en video, men jag tyckte de var goda. Nu så köpte jag den här med grädd smak. För det var min favoritsmak av de smaker som finns. Den här kostar 24. Det är så här. Annorlunda potatischips. Sen köpte jag vitlökspulver. För att det är lite billigare att köpa kryddor på normal faktiskt. Än att köpa det på matbutiker. De kostar 15 kronor styck per påse då, så det är lite bättre. För på en mataffär så kan de kosta allt ifrån 25 kronor eller mer. Och det är liksom väldigt mycket för en krydda liksom. Köpte jag vitlökspulver för det använder jag väldigt mycket i matlagning. Sen köpte jag fler såna här Disney Doorballs Mystery Figurer. Technicolor-serien. De kostar 62 kronor styck. Ska jag öppna i en separat unboxing-video sen. Framöver. På Kjell & Company köpte jag bara ett minneskort till en av mina mobiler då. Då blev det 64 GB. Det kostar typ 300 då. Minneskort är ganska dyrt. På Clas Ohlson köpte jag bara ett hänglås. Så ska man... Till Jamp jag de 2 veckor med min person Elin. Och då måste man låsa in sina värdesaker och sådär. Och då behövde jag köpa ett hänglås. För jag har ett hänglås som förut men jag vet inte riktigt var det är någonstans. Och just det här hänglåset kostar 60 kronor. De har lite olika priskassor. Sen på lek jag köpte jag bara 2 saker. Jag köpte ett till löst pack med Pokémon-kort från den nya serien Twilight Masquerade. Det kostar 75 kronor. Och sen en till en sån här Marvel då, Mystery Figur. Den kostar 50 kronor. Och sen på normal så köpte jag lite mer sånt här godis från det här tyska märket då, Kaskes då, som är en vegansk då. Eftersom jag är vegetarian så kan jag inte äta vanligt vingummi och skumgummi så det innehåller gelatin. Och det här är utan gelatin så det också kan ni hitta. Och de här påsarna kostar 13 kronor styck. Då. Den ena. Här är den andra. Så köpte jag också energidryck. För det brukar jag alltid köpa. Men det dricker jag bara ibland.
köper jag allt det här märket Probrands. Och den här favoritsmaken jag tycker om mest, det här jordgubb och hallon, den var slut. Så då det fanns bara ananas och passionsfrukt. Så köpte jag en av varje av dem då. De kostar 10 kronor styck plus 1 krona pant. Så det var det jag köpte den här gången. Jag är jättenöjd som vanligt med mina inköp. Minneskortet var ju planerat att köpa. Hänglåset var också planerat att köpa. Och resten var mera saker så här som jag tycker om liksom. Så att säga. Så jag hoppas att ni tyckte den här haul-videon var trevlig. Så tyckte ni det så tyck gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna håll avstånd, tvätta händerna noga ofta. Eller ta handsprit om ni inte behöver inte tvätta händerna. Jag tycker fortfarande det är rätt viktigt. Ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok. Jag har blivit aktiv på TikTok igen, men jag lägger upp video där när jag känner för det. Så inte direkt så här regelbundet eller så. Men det kommer lite då och då. På Instagram lägger jag upp mest bilder, men det kommer en enstaka video där också ibland. Och här på YouTube lägger jag upp 2 videor i veckan som vanligt. Tisdagar och torsdagar. Så vi syns nästa vecka igen på tisdag igen med en ny video. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Vi uppskattar all kärlek och all stöd jag får från er såklart. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!